because I like to run my thing with things. Sophistication isn't what you know or who you know. Oh, pushing people down and gets you where you wanna go. Oh, teach you that and that's so it's up to me. No amount of vintage dresses can take dig. I'm like a whole backlink Zoom. Alltså det är inte alls kallt, jag hade kunnat bada. Nej, jag hade kunnat bada, det är inte så farligt. Sofia at the beach! Var det inte varmt? Var det varmt vattnet? Ja, ja, så kunde jag hoppa ner och bada. Gör det då.
svinkt fram vattnet. Filma eller fota va? Jag filmar. Jamme. Rocking to the car. Med Elise is in the car.